45 sekunder. Trettio. Femton. Startpilen rullar, vilket innebär att vi har klart för startlopp 8. Svensk Travsports kallblodsserie, ett storlopp, guldmärkets lopp. Och vi har nu de 9 ekipagen med cirka 100 meter kvar till start. Bilen släpper fältet. Vi hade galopp på 4 Ingbris. Nu har vi galopp på 1 Monster Litchi. Till ledningen nummer 3 Bato Odina. Utvändigt om Bato Odina 5 Dalknö Semma. Ryggledaren 7 Järnsaxa. Med som fjärde häst nummer 8 Blenda Viking. Med som femte häst 4 Ingbris. Med som sjätte häst 9 Hildegun, sjunde häst nummer 6 Lita. På väg till passering 500 meter i ledningen, alltså 3 Bato Odina. 500 meter efter 1.28,2. På väg ut på avslutningsvarvet här i Svensk Travsports kallblodsserie i ledningen 3 Bato Odina, Stefan Edin. Utvändigt 5 Dalknö Semma, Anna-Lena Lindqvist. Ryggledaren 7 Järnsaxa, Per Gustafsson. Andra utvändigt 4 Ingbris, Ove A. Lindqvist. Tredje paret utgörs av bröderna Eriksson. Invändigt Jens med Blenda Viking. Utvändigt Leif med nummer 6 Lita. Med som sjunde häst nummer 9 Hildegun. Och fältet avslutas av en återkommande 1 Monster Litchi. Men där framme drar Bato Odina på 1000 meter efter 1.28,7. Stefan Edin drar på rätt bra där framme nu med Bato Odina. Järnsaxa hänger med från rygg på ledaren. Ove Lindqvist provar ut i tredje spår nu med 4 Ingbris. Han får med sig i ryggen Leif Eriksson och 6 Lita. Det blir galopp på 5 Dalknö Semma. I ledningen alltså 3 Bato Odina. Först i andra spår nummer 4 Ingbris. Smyger med bakom Ingbris gör Leif Eriksson med 6 Lita. Per Gustafsson hoppas på stretchen med 7 Järnsaxa. In på upploppet Bato Odina. Järnsaxa provar via stretchen. Ingbris har inte gett upp. Lita provar långt ute i spåren. Kort bit kvar. Bato Odina. Järnsaxa. Ingbris. Det är tre hästar nästan på linje, men det blir Järnsaxa. Nummer 7. Tror det är 3-4 där bakom. Diskvalificerad häst nummer 1, Monster Litchi, Sandra Eriksson.
Segraren är klar i dagens åttonde lopp, Svensk Travsports kallblodsserie, guldmärkets lopp. Här är segraren nummer 7, Järnsaxa. Järnsaxa är uppfödd av Magdalena Grunditz och Bernt Staff. Ägare det gör Per Gustafsson och Ann-Sofie Wiklund. Per Gustafsson tränar också och kör sin segerhäst nummer 7, Järnsaxa. Per och Järnsaxa har fått sina hederspriser. Vi säger segerdefilering, vinnare, lopp 8, nummer 7, Järnsaxa, Per Gustafsson.